Ja, nu har vi en kvajte på här. Den var uppe och vände och gick ner igen. Den vill inte komma upp. 30 meter innan. Hur mycket? 30 meter. Han drog ner 30 meter, han var uppe i ytan. Här sitter fadern och sonen. De kämpar på här. Nisse? Ja. Det var väl spännande detta? Ja, det var jättespännande. Jag tror att jag har kommit loss här för jag var inne i. Du var inne i den? Ja. Jag tyckte också att du var med. Är den på väg upp igen eller? Ja. Ta det nu bara lugnt så det blir fint. Så låt den liksom lägga sig lite in till båten. Nu kommer han igen här. Han har den på sin linje. Och Nisse är inblandad i detta också. Ja, då släpper jag igen. Ja, här är den ute. Där ser vi den. Är det inte bättre att ta den kroken som man sa, eller? Ja, men jag får ju inte på han, vet du. Ta han i kroken då. Ja, jag ska se om jag kan. Ja, bara låt han ligga på sidan. Helst med vita sidan upp. Bara hugga. Du behöver inte. Nej, den håller inte för det. Den håller nog inte för att ta i... Slå den bara. Slå in den. Slå in den där. Där. Bara slå in den. Det måste ju vara min. Vilken firre. Vilken jävla firre. Ja, det får vi se ett glatt leende här då. Ja, ja det var roligt. Det var kvajta! Det var en kvajte! Ja, nu helt Ja. infrastad igen. Ja, just det. Vi blev så exalterade. Du får förlåta oss att... Nej, men nej, jag tror att det var fisken som skulle in. Ja, det var det ju. Det var det. Ja, vi är Jag skyller på tror inte fisk. att det var där jag rörde. Men nu är det bara på det viset. Man skulle inte ha den ligga på magen. För rätt och det så sprätter han ett helskotte. Så att var nu med på det bara. Men du kanske redan haft ihjäl den. Nej. Så, ja. Ja, det blir ännu värre ju. Ja. Det var sämre. Kan inte ta död på den på något vis. Ja. Ja, det var roligt detta. Ja, det var ju skitroligt. Ja. Du, Han är redan på. Ska jag hissa ner igen eller? Nej. Nej, vi avslutar filmen. Jag kan hjälpa till att lägga den i lådan. kanske ska ta kniven och